Godis, godis överallt. Godis på landet! Jag är godis, säger. Godis på landet! Perfekt. Mamma, jag är bara en godis. Idag ska vi börja med att köpa lite godis. Ja, och jag... På landet. Och jag är en godis. Med dig också, ja. Jag är en godis. Du är en godis. Ska vi gå in och titta då? Om du får det där? Ja, en sån kan du få, men vi kan hämta den sen. Först kollar vi vad som finns, va? Mm. Ja, men vänta pojke. Ja, då går vi och tittar på det strax. Men jag tycker det här om. Såna tycker jag om, ja. Det är helt rätt. Ja, prova fiskarna du. Nej. Kolla, jag tog det. Har du tagit dem? Oj, vad mycket. Tror det blir gott, va? Ja, jag tror det där är jättegott. Ja. Perfekt, nu tror jag ni har ganska mycket, va? Får jag se hur mycket du har, William? Ska vi lämna tillbaka fränderna? Ja, de måste man lämna tillbaka. Okay. Gabriel, ska jag titta på ditt godis igen? Oj, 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 vad gott, va? Ska du äta det på utflykten sen? Ja. Ja. Mm. Då går vi ut. Nej, det får ni inte. Ni får äta dem när vi kommer fram. Ah, fruktbar shopping. Vilket handlar det för? 139 kronor, så var inte så farligt. Lars ska köra en labyrint här. Se om han kommer fram. Oj, vad lätt det var. Okej, Gabriel, gå in du också då. Hittar du vägen? Gott, Gabriel. 7-11. Ja. Det var gratis. Väldigt gott. Men William, han var inte så förtjust i sitt godis. Han vill äta mammas godis istället. Ja, du tycker om samma som mig. Jag är med. Jag har en klubba, men den kan vi ta sen. Vi tar ingen klubba nu, för de äter man så länge. Nu ska vi ju åka iväg. Är du troll, William? Få se. Nej, jag är en troll. Jag åt din godis. Ja, du åt min godis, ja. Nu ska vi... Ja. Nu ska vi se. Ska vi hoppa in i bilen och åka iväg? Ska vi säga hej då? Hej då! Hej då allihopa!